här från Bookshelf. Idag ska jag göra en läs OS a lot sammanfattning på allt jag läste. Och sen ska jag avslöja den som kom på silverplatsen, alltså plats nummer 2 i våran tävling, och som vinner en paperback för max 100 kronor från Book Depository, tror jag. Jag tror att det var priset. Anna på Reading This World kommer att meddela vem som tog hem guldmedaljen, alltså vem som blev etta. Jag kommer meddela vem som blev tvåa, och Beate kommer dela ut bronsmedaljen. Så om ni inte vinner här nu så har ni fortfarande 2 chanser kvar. Men innan jag avslöjar vem som vann så ska jag visa er vad jag läste under läsalotten, och det var inte så imponerande. Som ni säkert vet så spenderade jag en stor del av läsalotten med att läsa tredje Harry Potter-boken. Men en kväll var jag väldigt trött och orkade inte läsa i Harry Potter, så då plockade jag upp en bok jag fick i födelsedagspresent. Så det här är en liten spoiler, den har inte varit i någon bokhall än. Men det är This Moose Belongs to Me av Oliver Jeffers. Det roliga med den här boken är att jag faktiskt velat läsa den jättelänge. Det var en av de böcker jag önskade mig mest i julklapp, men jag fick den inte för jag hade glömt att lägga den på min önskelista. Ja, men jag fick den när jag fyllde år istället och jag läste den. Det är en väldigt fin bilderbok för barn, och den var väldigt bra, jag gillade den väldigt mycket. Som ni ser, väldigt kort, tog mig bara några minuter att läsa. Sedan läser jag ju som sagt Harry Potter and the Prisoner of Azkaban av J.K. Rowling. Och som ni ser, jag åkte till biblioteket och lånade den brittiska utgåvan. Jag hade ju lånat den amerikanska, men alla tjatade om att jag skulle läsa den brittiska, så jag lånade hem den från biblioteket för att den är inbunden, så man kan liksom öppna den hur mycket man vill. Och jag kom inte så långt som jag hade hoppats under läsalotten. Jag hade förväntat mig att jag skulle läsa ut den, men jag kom bara till sidan typ hit, sidan 133, vilket inte är så halvvägs. Men jag är ändå nöjd ändå, för att det är någonting med mig när jag läser. Det är det magiska 100-sidersstrecket. Om jag väl kommer över 100 sidor så brukar jag oftast inte lägga ifrån mig boken. För att den senaste tiden så har jag läst väldigt många böcker, inte kommit riktigt över sidan 100, och sen har jag lagt ner dem och inte plockat upp dem igen. Jag vill inte att det skulle hända med den här. Men ja, nu är jag på sidan 180. Och det har gått typ en vecka sedan läslotten. Och ja, alltså, jag vet inte. Det är inte som att jag känner att jag måste läsa, och när jag väl läser så läser jag inte så jättemycket. Så jag är lite ledsen över det. Men snart har jag i alla fall läst ut tredje Harry Potter-boken. Och i så fall, i så fall har jag redan klarat av ett av mina mål för året. I'm the best. Så min totala word count, det är NaNoWriMo. Så mina totalt antal lästa sidor den här läsalotten blev ungefär 160 stycken, och jag är inte jättenöjd, men jag läste samtidigt lite Harry Potter, så jag är ändå nöjd. Det som jag tycker har varit det roligaste dock under den här veckan var helt klart utmaningarna, och det var så kul att få se era bidrag, få se vad ni gjorde. Det gjorde mig så himla glad. Och ja, jag blev jätteglad av att se när någon hade uppdaterat, och det var så kul att se hur kreativa ni var, och jag tyckte att ni var jätteduktiga. Som sagt, jag blev jätteglad av det. Så tack så mycket för alla ni som deltog. Men nu ska jag avslöja vem som kom tvåa och alltså vann silverpriset, som är en paperback för max 100 kronor på Book Depository. Och vinnaren är, trumvirvel, Elvira på My Lifestyle by Elvira, tror jag. Jag har inte kollat upp någonting, jag är jättespontan. Men i alla fall, hon vann för, på grund av först och främst att hon deltog i alla grenar, vilket var jätteroligt. Först och främst gjorde hon ett fantastiskt omslag till Twilight som passade väldigt mycket bättre än originalet. Sen gjorde hon en väldigt bra cosplay som Professor Trelawney, hur man uttalar det, från Harry Potter 3, så jag till och med visste vem det var. Och sen gjorde hon en rolig terrängläsning ute i skogen, och hon gjorde jättemånga bra grejer. Så du har vunnit silverpriset. Grattis jättemycket! Och ja, maila mig din adress. Min mailadress finns på min blogg, men annars är den bookshelfs1@hotmail.com. Det är nog bättre att du går in på min blogg och kollar upp den. Eller så skriver jag den här i bilden, ni får se. I alla fall, grattis jättemycket! Och jag, som sagt, jag älskade jättemånga av era bidrag. Tack så jättemycket för att ni bidrog, det var så kul att se era bidrag, och det har varit jätteroligt. Även om jag inte läst så mycket så var det kul att se era bidrag. Och det har jag sagt en miljon gånger nu, så tack för att du tittade på den här videon. Och grattis ännu en gång till Elvira. Ja, hejdå!
Anna på Reading This World. Så Anna på Reading This World. Anna på Reading This World. Anna på Reading This World. Guldmedaljen. Oh god, jag kan inte prata om. Men innan vi börjar och avslöjar, innan vi avslöjar vem det är som har vunnit. Men innan vi avslöjar vem det är som vann. Nej, oj, oj. Herregud vad hon skriker. Gud. Så mina totalt antal lästa sidor är ungefär 160. Och det roligaste, jag orkar inte med den här videon. Tack så jag orkar inte.